Hej och välkommen till del 1 i en serie om mitt sågverk. Den här delen kommer handla om paketöppningen av en Woodland Mills HM126E Woodlander XL sågverk. Jag har inget samarbete med Woodland Mills utan jag har beställt det från deras hemsida och betalt det med mina egna pengar. Det finns väldigt lite info på deras hemsida och jag har heller inte hittat någon film på YouTube om just den elektriska modellen HM106E. Så därför tänkte jag göra den här filmen. HM126E verkar som den säljs bara i Europa. Jag beställde det på en måndag och fick det levererat hem tisdag veckan efteråt, så det var ganska bra. Eftersom de lovade att det kunde ta upp till 2 veckor för leveransen. Sågverket som jag har beställt är ett HM126E med en Woodlander-vagn till i XL-utförande, alltså det långa utförandet, så jag kan såga upp till 5,1 meter långa stockar. Sågverket klarar stockar upp till 66 cm och kan såga upp till 61 cm breda plankor. Det har en elmotor på 5,5 kW med automatisk ID-start. Häng med ska vi se vad jag har fått levererat för någonting. Leveransen kom i form av 2 pallar. En pall med sågverket och en pall med vagnen och förlängningen och tillbehör. Förutom vagnen och förlängningen så hade jag också beställt en vändhake och ett remkit ifall remmen skulle bli dålig. Så vi börjar med den pallen. I första kartongen så hittade vi rälsförlängningen som förlänger rälsen från 4 till 6 meter. I det kittet ingår rälsskenorna med ställbara fötter som jag inte kommer behöva. Och 2 bankar, en kort och ett långt anhåll, och en extra stopplåsning. I nästa kartong hittar vi förlängningen av själva vagnen som innehåller 2 långa sidoplåtar, 2 tvärstag, 2 extra domkrafter och mera skruv. Men skruven i den kartongen har en annan skalle än de som följer med själva vagnen. Så att det förenklar inte när man ska sen momentdra alla skruvar, att då är det olika nyckeldimensioner på skruvarna i vagnen. Här kommer vi till själva vagnen. Lådan som den kommer i kommer också att användas som arbetsbänk under monteringen av vagnen. Och det kommer jag visa i nästa avsnitt i den här serien. Här kommer jag på att plåtsaxen är ett bra verktyg för att klippa av alla band som är runt förpackningen. Det är för en dålig sidobitare.
I kartongen finns det en monteringsanvisning för själva vagnen. Medföljer den ett spännband och en massa skruv. Det är totalt sett nästan, tror jag, 250 skruvar i själva vagnen, så det är som ett stort IKEA-projekt att bygga ihop den. Nu är det hjulen som är 12 tum. En segdäck, så man ska pumpa dem ganska hårt. Här har vi domkrafterna, 4 stycken som man sätter i en i vardera hörn, och sen följer med 2 extra för att sätta på mitten. Här är skärmarna, 2 stycken. Och fästena till skärmarna. Här har vi hjulaxeln. Och kulhandsken. Jag får också med en säkerhetskedja som man ska sätta på draget om man vill. Det är resten av axeln. Det jag packat upp där var låsplåtarna som man ska sätta på själva sågverket för att kunna låsa fast det på rälsen vid transport. För bakstammen till vagnen som man sätter lyserna i. Som ni ser försöker jag placera ut alla grejer ungefär där jag tror att jag kommer använda dem, så jag inte behöver bära runt dem mer än nödvändigt. En del av delarna är hyfsat tunga. Nu är det dragstången. Nu kommer vi till alla tvärbalkar som finns i vagnen. Alla är nästan likadana, men det finns 3 variationer på det. En för draget, en för hjulaxeln och så alla som andra tvärstag. Och underst ligger alla sidoplåtar. Så det finns 4 korta och 4 långa i den här pallen. De korta ska vara längst fram och de längst bak. Och de långa är på mitten.
Nu kommer vi till själva sågverket. Som man måste packa upp innan man kan börja montera vagnen också. För underst i den här pallen ligger det delar av rälsen som man ska montera ihop i vagnen. Det första vi hittar i pallen är manöverpanelen till elmotorn. Och ännu mera skruv. Den kartongen innehåller en plåt som man monterar timräknaren och som stagar hela konstruktionen. Sen är själva handtaget som man styr med. Varför man ska lägga det. Så jag hittar igen det senare. Det gäller att försöka få ur allting så att man kommer åt det som är under. Allting är välpaketerat och emballerat med bubbelplast, så det tar en stund sedan att paketera upp allting. I första kartongen hittar vi vattentanken och slangarna till det och måttskalan för höjdinställningen. Jag har också skickat med ett par hörselproppar, handskar och skyddsglasögon. Och sen är det timräknarna på den. Så man kan se hur länge man använt sågverket. Här har vi mekanismen för höjdinställningen. I den svarta tuben på sågverket, om man skruvar upp den, där finns användarmanual för själva sågverket. Så jag skickar med både för den elektriska varianten och för bensinmotorvarianten. Och elschemat. Varför vet jag inte riktigt, men det verkar som elvarianten bara är ett tillägg till den vanliga varianten. Man har inte gjort en särskild manual för den. I nästa kartong hittar vi fötterna med rälshjulen.
På dem sitter också förmonterat borstarna som ska hålla rent hjulen så att det inte fastnar spån på dem. Vad som inte är förmonterat är plåtvinklar som man använder när man ska låsa den om man har en sån här vagn till den. Här har vi överdelen på sågverket som innehar lyftöglor som man sen kan lyfta i när man ska ställa det på rälsen. Här bakom står själva såghuvudet. Under det ligger så att säga rören som den ska löpa på. Så man måste nu försöka få ur såghuvudet för att komma åt det som är under. På baksidan så finns det 2 skruvar man skruvar lös för att dela på den. Så att man ska vika ner den, men jag rekommenderar att man istället skär av den på en gång så man blir av med den. För att orka manövrera såghuvudet så kan man lika gärna sätta i med rören som den ändå ska i senare. Kom ihåg att montera dem rätt väg bara, med den röda pluggen neråt och med hålen vända åt sidorna. Det var ingen bra metod, men försöka sparka ut grejerna. Jag hade på montera en fel väg men upptäckte det innan jag hade stoppat ner den. Sen kom jag på att det enklaste var att ta bort det här stålgallret från pallen på en gång egentligen. Så jag hittade en rondell och kapade bort den. Sen är det bara att ta i och lägga ner det på en lastpall med en pallning under så att man får upp det från golvet. För det behöver man sen när man ska montera på fötterna. Så har jag lagt en lastpall och så 2 stycken 2,4 under. Plus lite wellpapp så man inte skadar plåten. Nu är det inte mycket kvar. I de 2 sista kartongerna finns
resten av rälsskenorna som behöver, alla bankar som följer med och diverse annat. Häng med i nästa avsnitt så ska vi se hur vi monterar ihop det här till en fungerande sågverk. Sen ska jag ta och provköra det och återkomma med en utvärdering när jag fått köra lite virke igenom det.